Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Ett. Två. Kör. Två. Alfa Lina är det som öppnar kvickast. Galopp för tre. Järvsö Marie. Utifrån kommer 6. Stommens Berta. Däremellan hästar även nummer 4. Vinnas Titania. Följt av nummer 5. Elsa. Liten lucka till ett. Elinea. De har 8 Bäcklös Uriel på sin utsida. Det är bakom 9 Myllkärs Thomas. Längre ner invändigt läge. 1 Elinea. Lucka till 7 Nebbenäs Solan. Ytterligare lucka till 3 Järvsö Marie. 2 Alfa Lina där framme i täten ur första sväng. Leder med 4 Vinnas Titania snett på utsidan. Vi kommer upp för att passera 500 meter. Där framme så har man inlett 500 meter på kilometertiden 1:33. 4 Vinnas Titania först i andra spår, ryggledaren 6 Stommens Berta, 3 på innerspår 5 Elsa. I andra spår där finns 8 Bäcklös Uriel följt av nummer 9 Myllkärs Thomas. 5 Elsa invändigt liksom 1 Elinea. Fram i andra spår där bakom även nummer 7 Nebbenäs Solan. Mycket stor lucka ner till nummer 3, Järvsö Marie. Oförändrat när det gäller positioner. Det fram i täten. 2 Alfa Lina kommer ur andra svängen upp till 1000 meters passering. Snett på yttern. 4 Vinnas Titania. Varvet på 1:33. Jämfart där framme med andra ord. Ryggledaren med varvet kvar. 6 Stommens Berta. Andra ytter 8 Bäcklös Uriel, 3 på innen 5 Elsa, 3 ytter 9 Myllkärs Thomas. Liten lucka till nummer 7 Nebbenäs Solan. Vi har haft markförlust för nummer 1 Elinea. Ska vi be oss ut på den sista bort i långsidan. 2 Alfa Lina där framme i täten. Snett på utsidan, 4 Vinnas Titania. Rygg på ledaren nummer 6 Stommens Berta på gång nu via tredje spår 8 Bäcklös Uriel. Som det biter bra för här ute i tredje spår 8 Bäcklös Uriel som är under avancemang tar sig snabbt upp utvändigt om nummer 2 Alfa Lina. Längre ner från kön provar nu även nummer 9 Myllkärs Thomas. Men vi har där framme 2 Alfa Lina som tar emot nummer 8 Bäcklös Uriel. Det bakom som tredje 6 Stommens Berta. Fram invändigt också nummer 5 Elsa. Kommer här i mitten av den sista svängen. Fram invändigt nummer 5 Elsa. Men vi har nummer 2 Alfa Lina som leder här i utgången av sista sväng med nummer 8 Bäcklös Uriel på utsidan. På gång där bakom nu även nummer 6 Stommens Berta. 2 Alfa Lina allt jämt är framme med grepp. 8 Bäcklös Uriel provar i andra spår. Här kommer 6 Stommens Berta. 3 hästar som gör upp. Invändigt 2 Alfa Lina, 8 Bäcklös Uriel mitt i banan 6 Stommens Berta. Kommer här den sista biten med nummer 2 Alfa Lina.
Karlsson. Två nummer 6, Stommens Berta och 3 nummer 8, Bäcklös Uriel. Ordningsföljden 2, 6 och 8. Alfalina är uppfödd, ägs, tränas och kördes till segern av Lars-Erik Karlsson. Segertiden 29:06. Här delar Pontus och Andreas ut Svensk Travsports hederspris till segrande hästs ägare, hästskötare och uppfödare. Lars-Erik Karlsson är på väg upp till vinnarcirkeln. Vi välkomnar honom. Och hästen är ändå där borta, så vi tar intervju först. Lars-Erik är på väg upp i vinnarcirkeln efter att ha vunnit med Alfalina. Och det där var en imponerande insats där, Lars-Erik. Grattis till att börja med. Ja, tusen tack. Du, vilken fin häst du har. Ja, jättefin. Ja. Berätta lite om henne. Ja, vad ska jag säga? Hon är helt felfri kan man väl säga. Det är som en klocka. Någon du kan jämföra med av dina fina hästar du haft tidigare? Nej. Är det bästa hittills? Ja, det är det. Du, vilken form hästarna verkar vara i. Jag var ju på Rättvik häromdagen, precis som du. Kai vann med stallkamraten och du hade väl vunnit om du inte hade, om inte hästarna brutit ut i sista sväng. Eller var jag helt fel på det? Hur upplevde du det? Ja, jag tror det, men jag rev av bakskorna så han blev ömfotad och därför han tvärnitade. Det var en stallkamraten istället? Ja, det trodde jag inte. Trodde du inte det? Absolut inte. Nej, men de går ju bra. Berätta lite grann om loppet idag då. Ja, det var varit väl lugnt så, men jag är lite slö liksom och vet inte vad det handlar om än. Ändå går hon 29 du? Ja, vi gick i 28,5 här sist. Ja, gjorde ju det. Vad tror du att det finns att putsa på den här? Ja, det. 24-25 kanske. Menar du det? Ja, absolut. Jag måste ta risa. Ja, det gjorde hon ju idag i alla fall. Så att det räckte i alla fall. Ja. Grattis! Jag hade 20 nu på bakom bilen. Menar du det? Ja, det var det. Då tog inte i någonting. Vem ska slå den här i årgången? Ja, det vet jag inte. Hon själv kanske. Det kanske är så. Det finns nog säkert. Vi får väl se hur det går. Du har en spännande säsong framför er i alla fall. Ja, jag tror det. Grattis. Tack så bra. Till Lars-Erik Karlsson som vinner med Alfalina. Det är överskickad, ja. Segerdefilering får vi av Alfalina och Lars-Erik Karlsson.
Vinnaroddset på Alfalina 4.01. Platserna Alfalina 1.68, Stommens Berta 2.24, Bäcklös Uriel 1.95. Vinnaroddset 4.01, platserna 1.68, 2.24, 1.95, segertiden 29.06 och tvillingen den ger 21.41.